Oroligt var mitt hjärta tills Stefan fann ro i dig, så skrev kyrkofaden Augustinus för över 1500 år sedan. Vad ska vi göra med vår oro och varför verkar den grassera så i vårt moderna samhälle? Du lyssnar på Läsarpodden, en bok och teologipodd med Patrik Hagman och med mig Joel Halldorf. Podden produceras i samarbete med tidningen Dagen, Enskilda Högskolan Stockholm och bloggen läsarna.se. Och denna månad har vi läst boken Tänk om, en studie i oro av Roland Paulsen. Okej, okay, men hur har din sommar varit? Sommaren har varit bra. Den har ju blivit somrig först på slutet, lagom till att man börjar arbeta. Men, men det har ändå varit... Det är alltid skönt att vara ledig och inte ha deadlines och att ja, rå sig själv lite och så där. Det har varit, det har varit fint. Men du har jobbat väldigt mycket, du har två böcker som du har fått klar här i sommar och som kommer ut. Ja, precis. En bok är ju ett så här lång, projekt, min engelska bok om Levi Petrus som, som jag har jobbat på länge. Och som, det är det här akademiska maskineriet, man skickar in liksom böcker till, till deras förlag där borta. Och sen så vet man inte riktigt när den kommer ut. Jag tror den ska komma ut i november. Men den, den visar sig komma redan i juli då eh, Pentecostal Politics in a Secular World heter den Men det jag framförallt har jobbat med under våren är ju eh, den bok som kommer, ja den har varit ute en vecka när det här avsnittet kommer Som heter Gud i jakten. existentiell svindel i det 21 århundradet eh, Som kommer på Fri Tanke eh, Christer Sturmarks förlag Så den, den har jag, har slet jag med länge, jag lämnar manus 15 juli tror jag men mm. Det var väldigt kul men mycket, mycket jobb. Vill du dela historien med våra lyssnare om hur du hamnar på det förlaget? För jag tänker att det är det som folk mest funderar på. Ja, men det var, vi gjorde ju någonting som kallas Existentiell Salong. Jag och Christer Sturmark under 2019. Fyra sådär träffar och så började vi snacka och, och, och prata om olika teman och sådär vad är meningen med livet? Vad är en, kväll och sen så lidandet pratade vi om en kväll och sådär. Så oftast efteråt så gick vi ut och satte oss på något, restaurang eller någonting och liksom eftersnackade. Och då en kväll så frågade han mig, då var hans förlag, förlags förlagskollega där Martina Stenström. Om jag hade jag någonting liggande? Så berättade jag om den här idén som jag haft då att så här, nu har jag skrivit Gud Återkomsten och den handlar om liksom att se på kyrkorna utifrån ett slags samhällsperspektiv men jag skulle vilja skriva om, om samhället utifrån ett liksom andligt existentiellt perspektiv. Eh, och då tyckte de att det var, lät jätteintressant och ja, man 'kan utskicka skicka en synops' och så. Och så gjorde jag det och, och eh, de var fortfarande intresserade. Och så satte vi igång och jobbade och när jag väl fick en liksom, eh, förlagsredaktör då man har, som man har särskild kontakt med under processen så blev det också så att den teologiska tematiken i boken växte och växte. Så att den blir verkligen en, en teologisk kommentar till, till liksom allt alltifrån konsumtions till nationalism till digitalisering. Men också kristen höger och islam och lite sådana saker. Så det blir väldigt, den är mycket mer teologisk än gudåterkomsten men då om samhället, inte så mycket om kyrkan. Så att det, har varit, aj, det har varit jättekul. Mm. Det ska bli spännande att läsa. Mm. Jag känner så här att om jag får dålig recensioner kommer jag att säga att Sverige var inte redo. <laughs> det kommer jag alltid säga. Vissa melodifestivalartister säger det när de blir utrustade. Nej, Sverige var inte redo för det Det var för bra. <laughs> jag är för mycket ahead of the curve. Nej, vi får mm. se. Men det ska bli spännande i alla fall att se vad som, vad som händer. Vad, hur har din sommar varit? Ja, men ganska skön på det sättet. Jag, jag, jag... Jag tror ju inte på semester jättemycket, så jag har jobbat på ganska mycket, men man får jobba just lugn och ro, och det, det är väldigt skönt. Jag, jag kom igång med mitt nästa skrivprojekt. Um, jag, jag vet att för, den som ser mina böcker kommer ut, så tycker antagligen att jag skriver böcker hela tiden, men det är de facto, ganska länge sedan jag har jobbat på en bok. Um, min senaste bok om tron, så, så stora delar av den skrev jag för uh, ja, men fem år sedan nästan. Så att, uh, jag skrev den färdigt förstås senare, men, men det, det mesta var faktiskt, eller stora delar av det var, var, var ganska länge sedan. Så att, uh, men nu sommar har jag börjat skriva igen på en helt ny sorts, helt annorlunda bok för mig. Jag skriver en, en bok om, om Lukas evangelie mm. eller utgående från Lukas evangelie och en stor del av, av uh, det som intresserar mig där är liksom mitt arbetssätt. Så jag har valt ut ett antal teman som jag tycker går som röda trådar genom evangeliet, och så, så, så gräver jag i dem. Så det är väldigt mycket arbete med, med, med bibeltexten, väldigt mycket läsande av exegetik, vilket är det som, något som jag undviker att göra ganska mycket tidigare i mitt liv utanför utan liksom, grundstudierna. Um, och vi skulle kunna prata hur mycket som helst om det, men det får vi göra en annan gång. Vi har en gång pratat om det här redan och det, det, det blev ju sådär, det men vi, vi får sådär. återkomma till det. <laughs> just, just, just. Men, men det är länge innan den här boken är klar, det här är ett stort projekt. Men du, du har ju haft en podd eh, vid sidan om här. Eh, lite på samma tema, eller också liksom bibelkommenterande exegetiskt. Mm. Är det, den heter ju Melkisedek, kan vi säga till den som vill vi lyssna. Du kan väl berätta vad det är? Mm. alltså Det är egentligen helt enkelt inbandningar från en, en serie bibelstudier jag höll i min församling i, i, i fjol i höst, höstas. Och, och, och det är precis så, det, det är ett slags förarbete för att se om, om jag kan jobba på det här sättet. Där, där också, jag läser in mig ganska mycket på exegetiken om den här texten och, och sen äh, försöker svara på, på andra frågor helt enkelt. Så, så att jag känner att jag, jag vill liksom kunna bottna i vad bibelforskarna säger men jag försöker ställa frågor om, om hur vi lever i nutid, det som exegeterna nästan aldrig gör. Mm. Så att uh, i princip är det liksom ett, ett mer seriöst arbete. Alltså inte för att inte podden är seriös, men ett, ett liksom större och, och grundligare arbete. Mm. Uh, lite samma stil. Mm, just det. Ah, spännande. Det har ju varit en liksom så här, ska inte säga, trend, men jag har märkt mycket av de teologer som vi hänvisar till oss då, eh, ofta liksom tenderar att komma till, bli, bli liksom bibelutläggande så småningom. Howas har ju skrivit mm. en kommentar och jag tror Cavanaugh's, William Cavanos nya bok ska vara väldigt mycket bibelkommenterande så. att eh, du, mm. du säljer dig till, du jobbar i den traditionen kanske? Mm. Mm. Kanske. Men nu ska vi prata om, om Roland Paulsen. Roland. Som ju in, jag tror att han är rätt långt ännu från att skriva bibelkommentarer, men vi, ah. vi, det kan hända ännu. Nej, vi tillhället. har inte gett upp hoppet om att han ska <laughs> bli bibelutläggare. Nära. Men vi kan väl berätta lite om vem han är för de läsare som inte eh, känner till honom. Uh, vill du börja beskriva? Ja, alltså han är ju sociolog. Mm. Uh, du ser, samhällsvetare i den sociologiska skolan. Och han är väldigt medveten om sin egen tradition, vilket är intressant. Uh, han hänvisar ofta till, till sociologins stora namn. Men det som har gjort honom känd och berömd är ju att han, han väljer att, att ta ämnen som gör honom oerhört impopulär. Uh, bland vanliga människor så här. Men också på det sättet tar upp väldigt viktiga frågor. Så han är väl mest känd för sin arbetskritik. Mm. Um, uppfattningen som han argumenterar för, att arbete är en dålig sak och att vi mår dåligt av att arbeta och det är inte alls någonting eftersträvansvärt. Um, jag skulle kanske, idén om sysselsättning och så vidare. Jag skulle kanske inte säga att han blir impopulär bland vanliga människor, för han, han utgår ju väldigt mycket från, liksom så här, eh, sociolog, men jobbar mycket med intervjuer. Man tänker annars att sociologer jobbar med, med stora statistikunderlag då Men han jobbar i sin metod både i arbets, arbetskritikböckerna och i den här boken som vi läste idag Tänk om med, med intervjuer och då vill han ju få upp liksom vardagliga erfarenheter Men han företräder ju en positioner som är så här provocerande Det, det här med arbetet till exempel, eh, arbetskritiken och det här då att Hans Rosling har fel Eh, att allt blir bättre och bättre och vi går en ljusnande framtid till mötes eh, skrev han i en artikel. Han skriver ju, han är medarbetare på Dagens Nyheter. Han skriver ju för dem regelbundet. Eh, och så. Han har också varit på Pilgrims höstmöte, han har varit på Bekasäby, säby Talade om arbetet där, det gjorde han jättebra. Fint tillfälle. Ja. Men det här är alltså en bok som handlar om oro. Mm. Eller egentligen, man ska kunna sammanfatta den här boken om man vill vara så här spydig. Så ska man kunna säga att liksom, varför mår vi så dåligt om vi har det så bra? Ja, det. Det, är liksom, <laughs> det, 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 det är den frågan han, han liksom tar tag i här. Och, och han börjar med att, att, att ganska så där tydligt visa ut en skurk i historien. Och den är också, igen, en liksom ganska så där oväntad fiende att ta tag i. Nämligen han pekar ut terapin. Mm, just det. Va, vad tänker du om det? Ja, alltså det, det är ju känsligt på det sättet för att jag menar nästan alla människor går i terapi nu för tiden. Mm. Så att där, det, det här är inte så här ett så populistiskt val att gå emot det här. Mm. Um, och, och man kan väl säga så här att, att han lyfter fram väldigt mycket tänkvärt. Både så här forskning som pekar på, på liksom att det här med terapi är kanske inte riktigt så effektivt som man ofta vill ge sken av och han lyfter fram så här, anekdotiska exempel på när terapi leder till fullständiga katastrofer i människors liv. Uh, men jag tror att det är fel läst att läsa hans bok som i första hand en, en uppgörelse med terapin. Mm. Uh, det är nog snarare så att det är en kroken han hänger upp det på. Eller håller du med? Mm, jo, ja, men jag håller med. Det, det, alltså, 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 tesen i boken är ju som du säger, liksom, om vi nu har det så materiellt bra och de här kurvorna går uppåt så mycket Varför motsvaras inte det materiella stigande välståndet med ett motsvarande stigande välstånd när det kommer till, till de, de inre värdena? För oavsett hur man diskuterar de här olika typerna av mätgrejer som du kan mäta när det gäller psykisk hälsa och sådär Det finns ju ganska många tecken på att det går Liksom utför med det psykiska välmåendet i, i världen. Då. Men om Ska du, om vi du... ta lite siffror där? För man har det ganska bra uppräknat. Ja, precis. Uh, vi kan ta, jag kan läsa ett litet stycke bara som tar de siffrorna ganska bra. År 1990 var depressionen den fjärde ledande orsaken till ohälsa i världen efter luftvägssjukdomar, diarrésjukdomar och prenatala åkommor. År 2000 var det den tredje ledande orsaken och 2010 hade depressionen klättrat till en andra plats År 2017 rapporterade WHO om att det de längre hade varnat för och som det bara ett par år tidigare uppskattade skulle ske kring år 2030 redan hade hänt. Den ledande orsaken till ohälsa i världen var inte längre en somatisk sjukdom utan depression. På bara ett decennium hade antalet deprimerade globalt ökat med nära 20 procent. Precis, och om du då är liksom en, en, eh, liksom, liberal av typen vi lever i de bästa av samhällen om det inte bara vore för populisterna. Då skulle man möta de här siffrorna och säga ja men det där beror på att vi diagnostiserar mycket mer, att fler människor har tillgång till, till den typen av, av sjukdom och diagnoser och, och att vi ökar i medicinering är att vi Eh, att, på motsvarande sätt, att vi har, har mer tillgång till det. Men det, det förklarar inte allt. Man kan också se en väldig acceleration bara de senaste fem åren, eh, liksom fem, tio åren i, i moderna västländer och inte minst i USA men även i Sverige. och, och Det går inte att förklara på det här sättet. och Även om man skulle kunna säga så, så, så skulle man kunna säga så här, men om vi nu materiellt har det så mycket bättre sen 50-talet eller 30-talet Varför finns det inte någon motsvarighet i, i liksom, eh, stigande, stigande liksom mental hälsa eller psykiskt välmående eller sådana saker? Varför går de här sakerna snarare i, i motsatt riktning? Det är, liksom, det är ju ramverket för hans bok liksom, och, mm. och vad han då försöker svara på Mm. Och, och, och man kan säger att en sak som säkert påverkar just de där siffrorna jag läste upp, det är ju att, att äh, vården av de här somatiska sjukdomarna har blivit jättemycket bättre. Det skulle man gärna kunna nämna, för jag tänker att det ändå säger ganska mycket. Men det finns liksom annan statistik som man hänvisar till just, som visar att, att äh, överlag, även om den här sjuk, psykiska ohälsan ökar egentligen i hela världen, alltså också i det globala syd, äh, så är nog siffrorna betydligt värre i de rikare länderna. Det korrelerar ganska starkt. BNP korrelerar rätt starkt med, med psykisk ohälsa. Att ju högre BNP, desto högre ohälsa. Men inom länder så är det tvärtom. Att de som har det, som har det sämst ekonomiskt mår också sämst psykiskt. Ja. Ähm, och, och det är viktigt att, att ta i beaktande här. Men det visar, det som ju är, är hans... Liksom grundläggande tes att, att vår psykiska ohälsa hänger ihop med hurdant samhälle vi befinner ja. oss i. Det, och, det... Och, och, och då tänker jag att det är viktigt att vi gör den här distinktionen direkt, och det är kanske är någonting som han inte gör så jättetydligt, men det är viktigt för, för, för vårt samtal och för, för, för våra lyssnare. Att, att Det att det kommer mycket kritik mot terapi äh, är så att säga inte huvudpoängen, utan huvudpoängen är att Um, inom psykologin och psykiatrin så är man ovillig att ta tag i frågan om vad beror allt det här på. Just varför det. Det blir, blir det så mycket sämre? Um, det är någonting som han visar att, att till exempel sociologer kan komma med svar på. Och det är väl egentligen det som är den här bokens syfte. Yeah. Så att, uh, och också ett, det, det är också ett, ett call to arms uh, när det gäller just det. Inte så mycket att vi ska sluta med terapi, vilket han kanske nog också egentligen <laughs> säger. Men, men med mycket mer att vi måste göra någonting för att de här orsakerna som vi kan se i, som sociologer kan peka på, som leder till att människor mår sämre. Vi måste göra någonting åt dem. Vi kan inte bara fortsätta med, med terapi och, och psykofarmaka. Vi måste också göra någonting åt de här rotorsakerna. Mm. Ja, jag tycker att han, han är ganska liksom, tydlig med det perspektivet som är sp speciellt för den här boken. Och man kan jämföra med en annan eh, liksom, offentlig debattör som dök upp för några år sedan, eh, Jordan B Peterson. Han var ju psykolog i, till professionen. Mm. Och, och hans approach var ju väldigt mycket eh, Du mår dåligt, eh, ta tag i ditt liv. Det är mm. liksom, och, och det är ju, liksom, ska man säga så här, det, det är klart att om du sitter som psykolog och möter en enskild människa då, kan du, då, då, kan, då måste du ge den här människan redskap att hantera sitt liv och då är det liksom så här, okej okay, här, här har du några personliga redskap. Och det är den approachen som Paulsen vill så här komma bort ifrån, han, han vill säga så här de här anekdoterna, exemplen och intervjuerna som jag lyfter De är inte enskilda anekdoter Utan de är del av ett mönster som reflekterar en samhällsordning Och vi måste revidera samhällsordningen Och Peterson blev ju liksom så konservativ i att han aldrig adresserade problem i samhällsordningen Utan bara liksom ville ge redskap till individen Medan, medan Paulsen liksom är tvärtom här då, han vill adressera samhällsordningen och hans liksom så här, Grundtes till varför vi mår så dåligt är ju inte det här Vi har det... Som du säger, det är viktigt att se det. Att vi har det för bra materiellt. Om vi bara var lite fattigare, då skulle allting bli bättre. Utan han säger närvarons sociala fundament har eroderat. Alltså det, det är liksom tesen. Då. Så vi har svårare att vara närvarande i nuet. Och han knyter senare i boken då Eh, liksom, eh, möjligheten till, till äh, lycka, helt enkelt, till den här förmågan att vara närvarande ja. i, i nuet. Han har ju tidvis väldigt stora tidsperspektiv, och det är ganska intressant hur, hur han, han hänvisat till sådana tidig antropologisk forskning. Ja, jag forskning det Som, inte, riktigt, som inte går att göra mera för de här grupperna inte finns mera. Men i alla fall, det var någon sovjetisk mm. antropolog som reste ut till, till liksom, de ödemarkerna som fanns inom Sovjetunionen och intervjua sådana människor som inte egentligen hade, som inte var läskunniga helt enkelt och inte har alls kontakt med den moderna kulturen på det sättet. Och, och ställ dem sådana abstrakta, logiska frågor. Jag, jag kan ja. säga vad han ställer, för jag testade dem på ja. mina barn, så jag kan de, de frå Han frågade så här, om vi, vi översätter det till Sverige, det var ett geografiskt sovjetiskt namn. I norr där det är kallt är alla björnar vita. Kiruna ligger i norr Vilken färg har björnarna i Kiruna? Och jag frågade mina barn där och då sa de De är 7 eh, eh, och 10, vita Och han då redogör för, att han fråga människor där och då säger de så här. Jag har inte varit i Kiruna Varför frågar du mig det? Alltså för att den här typen av abstraktion Liksom den här informationen att det ligger i norr, det är kallt Alltså liksom x a plus b leder till detta. Nej, men så tänker man inte i liksom förmoderna samhällen. Man övar inte det medan vi då redan skolbarn ska tänka så. Det var, äh, det var jättespännande tycker jag. Och, och poängen här är förstås inte att det liksom, vi ska alla bli analfabeter för, för att de mår bättre, utan poängen är bara att visa helt enkelt att, att, att så här fundamentalt påverkar kulturen oss. Mm. Och eftersom kulturen påverkar oss så här fundamentalt så, så kan vi också göra någonting åt det. Det här är inte en del av, av, av mänsklig natur att vara på det här sättet. Och, och hans eh, poäng då, som han liksom drar ur det här med, med ganska mycket annat material som inte vi kan kanske redogöra för så här, är just att, att det finns saker i, i det sätt vi lär oss att tänka kring världen, som gör att vi hela tiden tenderar att börja oroa oss. Mm. Um, alltså sånt som man kallar då kontrafaktiskt tänkande, att vi tänker en massa på sånt som inte är verkligt, sånt som inte har hänt. Mm. sånt som kanske skulle kunna hända, eller hur saker skulle vara om det inte skulle ha hänt så som det hände. Mm. Och, och allt det här är ju liksom sånt som vi håller på med hela tiden, och mm. vi kanske lätt äh, skulle kunna tänka att, att det här är det bara att vara människa. Men han visar att nej, men det verkar inte riktigt vara så. Det här är ett inlärt beteende till, hos oss. Mm. Och att vissa människor, idag och ganska många, äh, snurrar fast i ett sånt här tänkande hela tiden. Man bara sitter och ältar. Äh, Oj, om jag inte skulle ha sagt sådär. Eller tänk om det här händer. Tänk om, om, om mina barn blir sjuka. Tänk om det här händer. Allt sånt som är liksom möjligt, men inte ännu har hänt. Det är en sån stor del av, av varför vi mår dåligt. Mm. Äh, att om det verkligen är så att det är vår kultur som lär oss det här, så borde vi göra någonting åt det här. Mm. Om man och, det. Och, och det finns några så här teman i detta, för att kapitlen han har en huvudtes, men sen så, så, så kan det tendera som att kapitlen spretar lite Men jag tror att han, det han försöker göra är att täcka in olika aspekter av det här eh, och, och en aspekt är ju till exempel det här då att eh, vår identitet idag ligger väldigt mycket i en idé om autenticitet En idé om hur vi egentligen är eh, och en inre kärna och så det är någonting som, som forskare ofta konstaterar att det är så vi förstår oss själva. Och det leder till en, en, en tvivel på en en frågeställning så här vem är jag egentligen? Den frågan. Och då kan människor börja fundera på så här: är jag egentligen eh, kär i den här personen? Eller är jag egentligen eller är egentligen pedofil, ett vanligt liksom så här självtvivel som, som vissa liksom råkar in i och funderar på. Medan man i ett mer norm och rollstyrt samhälle säger vem är du? Ja, men då är jag, jag är far. Jag är, arbetar med det här. Jag bor här. Alltså, din identitet är mycket mer konkret jordad. Det finns inte så mycket att tänka på. Eh, och, och det leder till att att du befrias från vissa typer av oro, helt enkelt. Mm. Mm. Och, och det här innebär att, att det som Paulsen gör är inte bara så att säga samhällskritik, utan det är kulturkritik, för mm. det är ofta just det som vi i vår kultur tenderar att lyfta fram som det, det liksom högst och mest värdefulla, nämligen just att vara introspektiv, att fundera på, på liksom, äh, sina motiv, fundera på vem man är, och så vidare. Mm. Det lyfts ofta fram som någon slags ideal, mm. äh, och han ganska sådär... Karit pekar på att ja, det här är orsaken varför vi mår så illa. Att vi har de här idealerna. Skulle vi mera fokusera på um, vad behöver göras? Vad är viktigt att få gjort? Hur ska vi kunna samarbeta kring det här? Vad är viktiga saker att liksom Så skulle vi inte må så dåligt. Mm. Att, att uh, just, just den här uh, saken som jag har gått från, att jag menar på Kirkegårds tid så var han ganska udda med att ställa de frågorna. Mm. Uh, men idag så ska alla göra det här. Det ingår mm. liksom i... I, i, och, och det här är ju något som man väldigt tydligt har hänt under de senaste decennierna. Jag tycker att här ser man ganska tydlig skillnad från generation till generation. Mm. Uh, att ju yngre människor blir, att de som nu är då i 20-25-årsåldern, så är det, det här deras sätt att vara. Eller åtminstone den här millennials-generationen så utmärks ju väldigt långt av att man har liksom, så att säga, gjort de här frågorna till, till liksom fundamentet i sitt liv, om man kan kalla det det. Och, och, och det, det vi, syns ju till exempel i, i liksom hur otroligt populära sådana här Myers-Briggs test eller, eller i, i, i kristna sammanhang det här um, enneagrammet till exempel mm. som är sådana här liksom, hjälpmedel för att reda ut vem man är och hur, hur man är innerst inne. De har blivit så otroligt populära de senaste åren. Riktigt. Mm. Och jag tänker att det är liksom ett annat exempel på, på, på den här samma saken. Ja, men jag tänkte på, ja precis, och nu börjar vi komma liksom i det här till den här delen av så här, vad ska man göra? Och på tal om så här, jag hade också en så här lite om man ska vara lite elak så kan man säga först så skrev Roland Paulsson en riktigt tjock bok om att vi ska arbeta mindre. Och nu har han skrivit en riktigt lärd bok om att vi ska tänka mindre. <laughs> vad vill han att vi ska göra egentligen? <laughs> och lever han som han lär? Det är <laughs> frågan vi alla undrar. Men, men, men liksom så här, för, för det finns ju någonting i det här att man kan vad som du säger, så här, vi ska bli analfabeter, vi ska bli fattiga, vi ska bli... Nej men det är inte det då. Och, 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 och jag får också alltid lite problem med för det, det dyker upp då, det finns ju två eller tre fall i berättelsen. Ett fall är ju från jägare, samlare till, till jordbrukare. För jordbrukaren kan börja liksom, liksom tvingas planera och fundera, kommer det regn och sådana saker? Medan jägare, samlaren är liksom, idag ska jag samla mat för dagen och sen så. Det är liksom, man är mycket mer här och nu då och, och också har en annan närvaro, och tillvaron glöder som man skriver för, för, för de här folken. Då. Eh, och, och sen så är det industriella. Och man arbetar också mycket mindre. Ja, precis. Det, det är också en aspekt som tas upp. Och sen så är det i det industriella så, så, så är det ju då, då lever du i, i den här, där allt är kalkylerbart och du liksom lever efter Excel-ark och, och du, du, är, du är väldigt mycket i planen eh, oavsett om det är en budget eller om det är företagets femårsplan eller sådana saker. Men, men jag tycker ju liksom, det, och, och här, kan, här kan det också gå till en ren civilisationskritik då. Det ska mer, mer eller mindre brännas ner då. Eh, och så långt skriver han inte, men han liksom anför inte jättestarka argument mot en sån tolkning heller. Eh, Nej. Alltså, jag, jag tänker just att där igen, att, att, att liksom, hans poäng är bara att visa att de här sakerna är, som man säger, kontingenta. Alltså att, att, att det som det är, är inte av naturen, utan det är kulturen som gör det. Det är hela tiden det som är hans poäng med att ta fram de här exemplen, men jag håller med om att man lätt kan läsa det så som du säger. Mm. Och vad är argumenten för, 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 mot då, alltså för att civilisation, kulturskapande, eh, eh, bättre materiella förhållanden och sådana saker är, eh, liksom, vad säger vi, intrinsically good, alltså i, någonting gott i, i sig själv som man inte då per definition ska liksom riva ner, utan i så fall att styra lite i en annan, i en annan riktning. Liksom. Hur, hur tänker du kring den frågan? Vi var inne på det lite i avsnittet av Harari, vårt allra första avsnitt. Ja. Det jag tänkt när jag läst boken är att, att jag, jag känner att han vill komma till kapitalismkritiken, men att han känner också att han behöver vara nyanserad. Att, mm. att det är liksom lite det här att, att um, problemet är ju att någonting har hänt sedan 50-talet. Men, men det skulle vara konstigt om han bara skulle säga att, att det är bara här det har hänt. Utan den här längre historien här... Äh, ...delvis fungerade som nyans och, och, och också för att liksom visa på ett, en större... ...större mångfald och bredd. Och, och också förstås, jag menar, han bygger ju på forskning helt enkelt. Och forskare sysslar på, med olika saker. Och, och jag antar att han inte vill bli anklagad för att bara skriva ännu en bok om att kapitalismen förstör allting, för det finns ju så många sådana från förr. Men, men det är helt klart, tänker jag, att, att liksom, det är nog de här bitarna där han säger någonting om, om, om hur vi tänker i vårt nutida samhälle, mm. som bränner till. För att det är mycket, mycket lättare att ändra på dem än att ändra på att vi är beroende av jordbruk. Alltså, <laughs> det finns ju inget sätt att ta, ta 6 miljarder, eller hur många vi nu är, 7 miljarder människor och, och säga att Nej, men nu, nu börjar vi samla Nej. för vår överlevnad. Det, det, det är lugnt, man får fyra timmars arbetsdagar, vad har vi att förlora? Liksom? Um, det, är liksom, det, det går inte att gå dit. Så, så det är egentligen lite så där löjligt att tänka att det ska hans poäng. Mm. Uh, medan just... Um, idéerna om att man måste vara på ett visst sätt för att få framgång i livet. Vilket är liksom en så otroligt grundläggande del i hur vi uppfostrar våra barn idag, hur, vi liksom, hur skolan fungerar, vad, vad, vad kulturen, filmer, äm, popmusik säger. Mm. Äm, och, och om det är en orsak till att vi börjar må dåligt, så varför fortsätter vi att säga det? Kan mm. vi bara inte sluta med det? Det, ja, det kan vi faktiskt. Ja, precis. Vi är inte beroende av det, eller liksom, vi, vi kan säga bättre saker i poplåtar. Och det som finns, det som finns tycker jag, alltså Roland Paulsen förknippas ju liksom så här med en vänster i Sverige som så här också innehåller liksom Nina Björk, Ola Söderholm, Livströmkvist. Uh, jag ber mig inte etiketera den vänstern, men jag, jag, liksom, jag klustrar dem lite i, i min liksom, mentala... Smarta vänstern. <laughs> Till skillnad då från, ja. De Nej, vi... maktintresserade vänstern. Ja, Okej, okay, just det. Ja, ja. Ja, någonting där. Men i alla fall, det som de är liksom, är ofta fisk, liksom så här, återkommer till. Sen finns Göran Greider där som försöker förhandla mellan de här grupperna helt ensam. Ja, precis. Kan vi inte vara vänner? Vi kan vara smarta och få makten. Och då säger de, vad tror du? Vilken värld lever du i? Ja, men så... Det som ofta finns där som dyker upp då och då, det är Durkheim och anomins tillstånd. Anomin är ju liksom laglöshetens tillstånd, alltså frånvaron av normer. Och Liv Krist är väl den som oftast, liksom, hon säger det liksom, rakt ut i, i sina poddar och sådär. Jag har i alla fall noterat det en gång, liksom, när hon talar mycket om sexualitet och dating och kärlek och sådär. Det är inte lätt att liksom bli kär och älska och ha sex i, i anomins tillstånd. För, för, och sådär. Och vi lämnas hängande. Vi har så mycket val på den kapitalistiska marknaden i telefonbolag och flingor och allt möjligt och det skapar liksom en typ av ångest men vi, vi, vi har också så otroligt mycket val eh, existentiellt. Vi måste hela tiden konstruera oss själva. Och vi måste hela tiden också tvivla på det vi har gjort och liksom vara beredd att bryta upp och sådana saker. Eh, och här, det, det, det tycker jag kan känna antydningsvis i boken, eh, att det finns en sån kritik men han utvecklar den inte jätte explicit. Men för det är någonting jag kan tycka själv när man ser på sitt eget liv, så här, vad när man slutar oroa sig för någonting, det är när man, ja han är lite inne på det, det är när man kommer till att acceptera att så här, ja det här är kanske inte, jag kan inte veta med en laboratoriemässig säkerhet att det här är det bästa sättet att leva. Men det är liksom tillräckligt bra för att jag ska försonas med den här. Eh, och sluta oroa mig. Och det kan väl gälla så här, livspartner, yrkesval, bostadsort och, och sådana saker. Att liksom såhär och där finns ju vi i kyrkan en liksom, institution som uppmuntrar till liksom, någon slags existentiellt normbildande. Så ibland så tolkas det bara som att det är moralism och sådana saker, men det handlar ju lite mycket mer. Kyrkan undervisar mycket om förnöjsamhet och sådana saker. Mm. Där finns en resurs här, som pratar om ja, den här alltså. boken mycket. Ja, det, det, det slog mig verkligen många gånger när jag läste den här boken att, att liksom... Uh, jag undrar om, om Roland skulle kunna skriva den här boken om han skulle vara i uppväxt i, i kyrkan. <laughs> Helt enkelt för att han skulle inte haft så mycket nytta att säga. Även <laughs> um, <laughs> ja, om, om vi lite karikerar det, så, så i kyrkan, åtminstone liksom i lite mer så här konservativa sammanhang eller kanske mycket i frikyrkan så här, så, så har man... Olika varianter, mer eller mindre nyanserade, mer eller mindre klarsynta, mer eller mindre belästa versioner av en sån här grundläggande samhällsanalys, att, att människorna i världen idag mår dåligt mm. eh, på grund av att man har övergett traditionella värden eller övergett liksom sunt, sunda eh, principer, eller hur man vill formulera det, eller så här en, en moralisk kritik. Mm. Alltså inte så att, att, att liksom, kristendomen ska ha en strikt moral man ska följa till, men man, man, man är väldigt mån om att se att det fanns en, ett värde i de här moraliska reglerna vi levde, levde efter tydligare tidigare. Mm. Och att det här går ner i botten till att, att människor har glömt bort Gud, eftersom Gud på något vis i den västerländska kulturen har stått för, för, som fundamentet för, för en gemensam moral. Och när det här försvinner, så börjar människorna må dåligt, för de vet inte vad de ska rikta in sina liv på, de vet inte hur de ska reglera sina relationer, de vet inte när man ska lämna och när man ska stanna kvar. Allt det här som tidigare fanns på något vis i den religiöst upprätthålla moralen, det är nu, det är nu egentligen borta. Och, och jag menar... Det är väldigt långt samma sak Roland Paulsen säger utan att liksom lägga in det i en kristen kontext. Emellanåt så nuddar han vid det. Mm. Um, och och religioner religion i allmänhet, han, han är ganska så där välvilligt inställd till dem och lyfter mera fram dem som, som liksom resurser än som problem. Förutom kalvinism, uh, men det kan vi komma tillbaka till. Ja, men det är det här Max Webers ja. oskäliga ande som aldrig lämnade det här. Uh, men ja, så, så att, uh, och, och, och för honom är då Um, istället för att säga att jag människorna har glömt bort Gud så, så använder han då just denna Max Weber's uttryck om avförtrollning. Mm. Och, och det här tyckte jag var egentligen en av de mer intressanta sakerna i boken. Um, just för att han liksom använder det här med avförtrollning till en lite annan sak än vad åtminstone vi teologer tenderar att göra det. Vi brukar använda det som, som en beskrivning av, av sekulariseringen av samhället. Och, och, och säga att den innehåller olika saker. Men, men um, det som Paulsen gör är väldigt långt att äh, betona att, att den avförtrollade världen, alltså den värld där vi inte mera tror att, att det finns äh, äh, magi i skönhet, i, i äh, att, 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 liksom, att inte världen är någonting mer än vad som går att väga och mäta, äh, då blir världen trång och liten. Och i den lilla trånga och, och lilla världen så blir våra äh, begränsade liv, det enda vi har att arbeta med. Och då uppstår den här stressen, har jag gjort rätt val, har jag gjort rätt beslut? Alltså här, här finns liksom så säga, motsatsen till argumentet som Martin Hägglund gör, som hävdar att det är bara när vi tänker på våra liv som ändliga som vi kan göra någonting vettigt av dem. Här, här kommer liksom motsatsen, det. att det, när vi tror att våra liv är begränsade så, så, så då blir vi hela tiden distraherade av det här och, och, och fastnar det i sådana neurotiskt tänkande kring har jag fattat rätt beslut, ja. har jag satsat på rätt saker. För det finns inte här större horisonten mot vilket vi kan lita på att saker uh, har ett värde, att det goda vi gör spelar en roll i, i det långa loppet och så vidare. Och det är också, en, det, alltså så här, den avförtrollade världen är en maskin och i maskinen mm. är allting kalkylerbart och det finns en orsakverkan som är som du potentiellt kan räkna ut. Så därför så måste du liksom, du kan förutse varje olycka och du kan, och du kan liksom, också skapa din egen lycka. Och den här attityden är ju, är ju inte ovanlig. Jag tycker ofta jag möter hos ingenjörer. Mm. Jag, jag pratade en gång med en ingenjör som diskuterade en, en vän till honom som hade råkat ut för en bilolycka. Så hade han krockat med ett vilt. Uh, och då så sa han så här Ja ah, det var ju hans fel då Och jag, jag reagerade lite vad liksom menar han? Ja, men, jag menar han menade då det var inte någon annan bilist som hade gjort fel Utan krockar du med ett vilt Då är det liksom, viltet är natur. Det, det, du måste köra på ett sätt så att det, det liksom förutses Och jag tyckte att Liksom, så är det ju inte. Det är ett sätt att se på som betyder att, att varje situation är potentiellt kontrollerbar. Någon har kontrollen och om du gör rätt så krockar du aldrig med ett vilt. Och, och så är ju inte tillvaron så som jag ser utan den är ju mycket mer kontingent och slumpmässig. Men man möter ofta det här synen på, och också det här den i, idealet att människan ska bli en robot. Har du sett, har du sett tv-serien Billions? Mm. Där tycker jag, där är det väldigt mycket, det handlar ju om finans, nej, några liksom finansplacerare och lite jurister och sådär. Men de jobbar med sina psyken via terapier och sådana saker, som att de är robotar. Så att de liksom ska, ska liksom, liksom de har vissa övningar de gör så att de ska liksom eh, maximera sina psyken så att de kan få sina psyke, liksom att fatta exakt rätta finansiella beslut. Och, och, och det går igen liksom också i det här superträningen som den övre Alltså det finns en, ett ideal av att man ska bli en robot idag. Mm. Som är väldigt, väldigt eh, obehagligt alltså, av, avmänskligande men som, och avmänskligande, och antihumanistiskt verkligen. Ja, kommer också väldigt tydligt in i hur vi uppfostrar våra barn numera. Um, det, det kanske går lite i vågor i retorikform det här, att ska man liksom um, preppa barnen för att de ska bli så, så, så framgångsrika versioner av sig själv uh, som, uh, som de kan bli. Men, men uh, även, oberoende, den, den retoriken kan variera och vissa säger att ja, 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 de får vara hur de vill och så vidare. Men om man ser på det materiella som föräldrarna gör med sina barn så har det hänt något jättetydligt sedan liksom 80-talet. Det här, um, är en bok som man för övrigt kan rekommendera, Andrew Roots nya bok, The End of Youth Ministry, mm. diskuterar väldigt mycket där. det här, en väldigt bra bok om ungdomsarbete i församlingssammanhang. Där han just pekar på hur mycket som förändras när... Uh, ända på 80-talet, framförallt ända på 70-talet, så, så var barndomen och tonårstidens framförallt, det var liksom en sån här fritid, där unga förväntades pröva saker, göra misstag, göra lite galna saker, uh, men i, i, i stort sett lämnas åt sig själva att upptäcka världen och upptäcka varandra. Medan idag är allt det här otroligt genomarbetat. Barn och unga har en massa fritidsaktiviteter och det är den stora skillnaden. Men det är inte bara liksom en fråga om hur de använder sin tid, utan det blir just en annan approach i världen. Det blir föräldrarna tar ansvar för att välja vilka egenskaper, vilka lärdomar som en ung människa behöver ta till sig för att bli framgångsrik i världen. Och det här tänkesättet är otroligt, roligt starkt. Och det gör ju just att, att den här frågan Alltså barn lär sig väldigt tidigt att det är viktigt att man använder sin tid på rätt sätt. Att ska jag välja att, att sjunga i kör eller ska jag syssla med basket? Ska jag, ska jag syssla bara med basket eller borde jag också hålla på med fotboll och, och friidrott? Alltså så här, alla de här valen spelar roll och föräldrarna investerar jättemycket i de här sakerna. Och, och äh, här är ännu en sak som man kan ge alltså dåligt samvete åt föräldrar. Åt. Men, men poängen är att det är en, det är en tydlig förändring. Ja. Och va, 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 de här sakerna om... hänger ihop. Vad skulle du säga de negativa konsekvenserna av? för Man kan ju säga då att ja, men det är bara... Det är jättebra att barn bildas genom att spela instrument och att de får en bra fysik genom att gå gymnastik och, och sådär, Men vad är, vad är liksom downsiden i det här? Ja, alltså det är ju inte entydigt på något sätt. Um, men, men jag menar, en sak man lärde sig för när livet var mycket mer oorganiserat var, var kanske att hantera motgångar, uh, lite mer att jobba med kaotiska relationer, uh, vilket ju då bland annat innebar att en massa människor blev mobbade, vilket ju är en jättedålig sak förstås. Men, för, men liksom, de sakerna liksom förbereder den för livet på ett sätt som inte pianolektioner gör. Just uh, livet på, som vuxen liknar mera uh, liksom gänget man hänger med än pianolektionen, mm. ändå. Mm. För, för att verkligheten är inte sån att det finns en, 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 en liksom plan man ska gå efter och sen så funkar saker. Mm. Alltså de, de här skillsen vi lär ut åt barnen, de är undantag i verkligheten. Verkligheten själv är mycket mer kaotisk än så. Ja. Den kanske är mera liknar liksom, uh, hur man hanterar en, en, en liksom, uh, rejäl fylla på en kväll. Alltså, nu pratar jag helt utan egen erfarenhet, men, men liksom, det, det här paradigmatiska liksom, 70 ungdomslivet ja. när, när, när de bara gjorde massa galenskaper. Världen, verkligheten är kanske mera så den sist och slutligen. Jag tycker att generellt kan man säga, utan att överdriva på något sätt, att, att idén om att, och det är liksom tillbaka till det här liksom Paulsens tes, där, idén att livet är kalkylerbart och kan bemästras, kontrolleras, leder till, alltså, det är ju den i kristen tradition är ju det här ursynden. Eh, idén om att jag kan vara gud i mitt eget liv och sålunda kont kontrollera det på det sättet. Och det är en, en mentalitet som kommer att liksom, straffa sig på olika sätt. Eller inte straffa sig kanske, men det, det, det kommer inte funka. Eh, det kommer inte bli så, utan livet kommer hela tiden att fortsätta att överraska mig. Jag kommer överraskas av, av min egen svaghet och skörhet. Jag kommer överraskas av, av oväntade saker. Jag kommer överraskas av, av, av vilt som gömmer sig i diket och som springer upp och jag som på intet sätt kunde ha förutsett eller, eller anat. Och så är det bara. Och, och det gör också att det finns en djupare... Alltså det tycker jag att man som teolog läser den här typen av modernitetskritik. Då är just det här liksom... Eh, det finns många det, liksom, saker som man känner igen. i Och, och en är liksom kritiken mot bemästrande kontroll som, som såklart inte hindrar att vi ska göra allt vi kan för att liksom, undvika eh, onödigt lidande eller mota sjukdomar eller sådana saker. Det är inte någon slags fatalism det är fråga om, men ändå en, en grundläggande ödmjukhet kring att det finns saker som vi inte riktigt kan kontrollera. Eh, mm. och, och att vi måste... Eh, det finns en visdom i att lära sig att, att acceptera det. Och, men, men det ryms ju inte i ingenjörssamhället. Utan i ingenjörssamhället vill vi ha kalkyler eh, och, eh, och inte tala i sådana här andra termer. Fast det här andra påverkas på så djupa och fundamentala plan. Precis det. Och här, här skulle man kunna ta in ett, ett citat från slutet av boken. Som jag tycker fångar in det här väldigt bra. Och, och det är igen ett kopplande till den här frågan. Att vad kan vi påverka och vad kan vi inte påverka? Han skriver så här på sidan 290. ”Vår tid beskrivs ofta som cynismens tidsålder. Vi tror varken på Gud eller utopin. Vi ser sanningen i vitögat och gör oss inga illusioner. Men tittar man närmare på cynismen riktar den sig främst mot möjligheten till sociala framsteg. När det kommer till den individuella lyckan är vi allt annat än cyniska. Samhället må vara kört, men jag som individ kan fortfarande hitta min egen väg till lycka. Tänk om denna cynism kunde inverteras? Tänk om vi istället sa min lycka må vara körd, men att det här samhället som enda samhälle i historien skulle vara oföränderligt är inte sannolikt. Mm. Det här är ju ett återvändande till, till liksom... Um, Nämen, torparmentaliteten. I Finland har vi ju det här, vårt nästan, vårt inofficiella epos under Polstjärnan, som handlar om en här torparätt, där den här första generationen som beskrivs där går och gräver diken liksom. Och, och han, han, hans rygg är förstörd, hans liv är ganska miserabelt, det är eländigt på det där lilla torpet, men han tänker att om han dikar upp det här så kommer hans barn att ha lite större marker och ha det lite bättre i livet. Just det. Uh, den, den tanken, som, som någonting som driver människan, som ju nästan helt är borta idag. Exakt, och, men det dök upp i ett sommarprat, Patrik Lundberg, Lundberg sommarprat, hörde du det? Nej. Det var, han är ju Expressen-kolumnist och författare och, och skrev om sin, om sin mamma och, och hennes liv och död och en bild över Sverige och varför får liksom, arbetarkvinnor det sämre, var den liksom politiska frågan. Och då säger han det i slutet att så här, i vår tid så är liksom målet min egen lycka. Men i alla andra tider typ så har det varit så att målet med mitt liv är att mina barn ska få det lite bättre än vad jag själv har haft det. Eh, och det är ju, eh, och det är liksom jag ryckte till när han sa det, för det är något som man inte hör så ofta men som finns här hos Paulsen också. Och det är liksom, eh, det är ju en, ett perspektiv som tar liksom, får mig att lyfta blicken lite från mig själv. Eh, och Paulsens liksom, Sätt att när han talar om någon slags lösning, då talar han ju mycket till här om närvaro. Det finns ju en likhet här mellan honom och, och Martin Häglunds festblicken. Eh, jag tror Ola Södröm påpekade i sin stormens utveckling i avsnittet från den 21 augusti. Säga, att, att vara närvaro Jag tror, tror mycket på det. Och har, det är också Smerlin Robinson så det. Sjöman är ju stor. Han ja, också precis. Eh, och, och det är ett tema som dyker upp i min egen bok, så jag var också väldigt så här. har någon läst över axeln på mig eller vad är tidsandan, vad den gör med oss? Eh, men, men det finns också det här, vi kan komplettera med just vikten av att liksom ryk, lyfta blicken från sig själv och titta på, på liksom människor runt en. Och det är också så här allt ifrån religiös visdom till, till lyckoforskning. Att, så att, säga, att bekymra sig om andras lycka och välgång är vägen till en egen lycka. Och då är det en, en, Till exempel sina barn är väl en bra plats att börja på. Då. Mm. Ja, men Ja Precis det. Och, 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 och jag tänker just att, att här finns liksom, vi har varit inne på det här förr, den här liksom uh, vår generation, nu är ju du officiellt millennial, men, men du är liksom så här generation X lite, nog tycker jag mentalt. Mentalt äh, är min ålder 75, 80 år. Ja. <laughs> Okej, okay, så du är boomer. <laughs> är boomen, är boom. men, men i alla fall just att, att man säger ju då att liksom den generation som då äh, vår generation uppfostrar som då den här generation att den igen skulle liksom ha lite mer den här blicken på världen med, med liksom Greta som paradigmatiskt exempel. Äh, medan just den här millennialgenerationen som är den mest terapiserade generationen, tenderar att just uh, titta inåt väldigt, väldigt hög grad. Mm. Och, och där finns väl då liksom att det är då generationen som ska ha mest att vinna på att försöka tänka om lite. Mm. Uh, det, det är just alltså ingenting lätt att göra, det, det här är, vi, vi kommer tillbaka till den här poängen att liksom hur det här ska ske på individnivå. Alltså va, va, på vilket sätt det här hjälper någon. Mm någon som har det jobbigt eller kämpar med depression eller med, med liksom social eller någonting annat. Det är inte jättelätt att säga. Mm. Um, det är liksom lätt att visa på att terapi är, är, är en knepig sak att syssla med som har väldigt tvetydiga resultat ibland. och, och, och så här. Men, men uh, i, ingenting av det som, som Roland Paulsen liksom beskriver hjälper egentligen de situationerna. Och, och, och det är knepigt. Och, och det var en sak som jag började fundera på här. Och, och, jag är ju numera praktisk teolog. Och I praktisk teologi så ingår ämnet själavård. Mm. Vilket idag nog nästan alltid uppfattas som kyrklig terapi. Det är så som studenterna som vill studera det tänker att det är. Och det är oftast beskrivs, läroböckerna som skrivs i det här som beskriver också en terapiliknande situation. Men kanske här finns någonting att upptäcka för kyrkan. För själavårdstraditionen är mycket, mycket äldre än terapin. Mm. Um, och uh, det har ofta beskrivits som att skillnaden mellan själavård och terapi är att själavård har ett moraliskt ramverk. Medan det i nästan alla former av terapi är som ett, ett axiom att man ska inte ge råd åt, åt klienten, inte säga någonting hur de ska leva sina liv, så har man ofta tänkt att det här är något som är möjligt inom själavård. Jag skulle mm. säga att många som sysslar med själavård under de senaste 30 åren har tonat ner den sidan, ofta av goda orsaker. Men, men att här ändå skulle finnas någonting att upptäcka, alltså att, att vårt kunde vara någonting, något, det vill säga kyrkans sätt att hjälpa människor, äh, har det här ramverket av att i, i botten för allt kyrkan gör så finns en konkret gemenskap av människor, mm. äh, där man kan få upptäcka en plats för sitt, sitt, för sitt liv. Yeah. Äh, och att det skulle så att säga, kunna vara vad själavård handlar om i mycket högre grad än, än att ge liksom life skills eller förklaringar. Nej, men det finns ju några saker som är grundläggande i den kristna själavården. Den ena är ju så att säga min relation till världen, till andra människor, alltså det relationella. Och vikten mm. av att hela relationer. Och det är ju också någonting som är liksom grundläggande för människans plats i en väv av relationer Det andra är att en annan aspekt är att få syn på sitt liv i termer av en kallelse eh, att, att upptäcka det eh, så att man inte då så, Det gör ju per automatik också mitt liv liksom utåtriktat Jag gör det här inte bara för mig själv som min egen lyckas med, och, så vidare, och så vidare Utan jag har en uppgift, en roll i kroppen, Kristi kropp i, i detta, jag, jag kan förstå mitt liv på det sättet. Det är också något som rotar det, existentiellt ger den en jordmån. En tredje sak alltså, jag tror har varit avgörande för mig själv, alltså, det är det här med oro och rädsla. Alltså, det, det, det är ju den här balansen mellan kontroll och förtröstan. Och förtröstan, alltså, en del kristna också idag kan, kan, kan bli så sekulariserade, eller vad man ska kalla det, i sitt tänkande. Att man tänker att det, det som sker i själavården och det som, sker i, det, det, det som Gud kan lova mig, det är liksom beskydd. Mm. Och så är det ju inte. Alltså det kommer ju hända eh, mörka saker. Det kan hända mörka saker. Är som, oron är liksom befogad. Det är också något som sig återkommer till. Liksom. Man kan gå och oroa sig för att man har en cancer liksom, i, i kroppen. och Det kan vara sant. Det kan vara så. Och liksom ett, ett så att säga, kalkylerat hjärn, liksom, livet i järnburen, Det du gör då det är ju att du, du liksom går till doktorn och ber doktorn kolla Så att du inte har det och då är du säker men nästa vecka kan du bli orolig igen för kanske har den kommit då Så du försöker få kontroll på det Men i en den, i den, i den, i den, kristen värld så, så är det en slags förtröstan oavsett om jag har det Och oavsett om jag till slut, den, till slut tar mitt liv Så finns det ett hopp om att mitt liv, att, att jag faller. när jag faller, faller vi i Guds hand. Och i Guds hand Och, och det är väl egentligen det enda tilltro till, till tillvarons grundläggande välvilja. Som är det enda som nästan kan mota oron. Mm. Det finns ju en dygd där Aristoteles och äh, kyrkan är Alltså en av de så här klassiska mänskliga, allmänmänskliga dygderna som också kristna traditionen har alltid lyft upp som väldigt viktigt, men som vi har inte pratar så jättemycket om idag. Inte räckligt mycket om i alla fall, och det är mode. Alltså jag har ofta tänkt och sagt att, att varenda gång en kristen människa tar ordet trygghet i sin mun så ska man verkligen tänka efter, för det är ett farligt ord. Vi borde prata om mod istället. Alltså... Um, vi erbjuder in, kyrkan erbjuder, Gud erbjuder inte människor trygghet, trots den här fina Lina sandell mm. <laughs> Utan uh, ett sätt att, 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 uh, att hitta en väg till ett mod. Mm. Uh, um, jag tror vi har pratat om det här för uh, just ja, hur det, Thomas, av Kvino, ja, Thomas av Aquino uh, modifierar Aristoteles på den här punkten. För Aristoteles lyftade fram slagfältet som det paradigmatiska exemplet på mod där allting så att säga står på spel, både för den själv individuellt och för, för det större sammanhang man ingår i. Um, och Thomas säger att ja, ja nej, jag ser det där. Det finns ju också andra exempel, och så tar, lyfter han då fram exempel på att, att våga vårda en, en, en dödligt smittsam sjuk människa. Det är, också ett, det är liksom ett, ett annat slagfält där modet visar sig. Mm. Och, och här är igen, just den här poängen, han så att säga, förstärker, inte bara att han tar bort det ur ett, liksom, ett våldsamt sammanhang, Uh, han gör det delvis, så att säga. Men också just att han lyfter fram det här hur det handlar om att hjälpa någon annan, göra någonting för någon annan. Att, att det, det, det är ett källan i det. Och det var väl det vi, som du var inne på, just att, att här kan ens egna barn vara en bra början. Och har man inte egna barn så behöver man liksom skapa situationer Att sig där andra människor blir så viktiga för en, att man mm. vågar göra viktiga saker för dem. Det var ett kloster jag var på. Där så eh, sa munkarna och någon undrar det i i liksom själavården ibland, 'coraggio'? Mod? Fatta mod? Mm. Eh, och, så. och det finns någonting djupt sant i det. Och det är också så att om man har en, en trygghetsorienterad kristendom så ligger det också väldigt lätt på lut att ångesten blir ett misslyckande. Ångesten... Jag, jag, var, jag var inte trygg. Jag trodde jag skulle vara det, men jag, men jag, men jag lyckades inte uppbåda tryggheten och tilliten och så vidare. Men det, det, det Coraggio säger är att ångesten kommer att hemsöka dig. Så är det. Dödsångesten, eh, självtvivlet, allt det här kommer att liksom vara en del av ditt liv. Men fatta mod, Coraggio, eh, inför det. Och det är, det, är, det, är, det är på många sätt mycket mer, mer konstruktivt. Men som alltid måste man ju i själavård och i teologi jobba med flera parallella motiv. Så det är klart att tillit har sin plats, för trösten och sådana saker, absolut. Mm. Men, men, men inte på det sättet att det utesluter behovet av mod inför utmaningar, både fysiska och existentiella. Så, vad läser vi då till nästa gång? Nästa gång ska vi för första gången någonsin i på poddens historia läsa en finlandssvensk författare. <laughs> Äntligen Även, har du en... fått in en. <laughs> <laughs> Äntligen har jag en som når upp. Nej, nej, nej. nej. Um, uh, nämen, filosofen Nora Hamalainen vars bok har fått ganska mycket uppmärksamhet också i Sverige har jag förstått. Hon har skrivit en bok, Är Trump postmodern? Och, och det, är ju, det kan vara lämpligt så här i valtider, men jag tänker att den här boken handlar nog mera om vad postmodern betyder än vad Trump är för någonting. Och, och jag känner att det är ett ord som behöver lite redas ut för det används på så väldigt märkliga sätt av så väldigt många olika människor. Mm. Så det tar vi till nästa gång.